Tog den vägen? Vilken var det? Vilken var det? Var det den blå? Var det gröna kanske? Bra, kasta bra nu, Sara. Ja, kasta till mormor. Oj! Bakom. Kastade bakom. Titta, den hoppar. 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 Kasta till mormor. Åh, bra. Kasta blå. Blå är den. Direkt ska de med. Har du kastat? Har du kastat? Vad har du gjort då? Jag vaknade, jag måste ha legat på något konstigt sätt. Det var så här när jag vaknade i natt. Ja, det gör det ganska ofta. Kasta. Den här. Kasta. Ja, kasta till mormor. Oj! Oj, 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 oj. Oj. Jaha, vill du ha lite? Ja, Champagne? tack. Gärna. Jag vet inte, ni kanske precis ätit lunch, men vi tänkte att man kunde äta något salt först till champagnen. Ja, Och sen nej, vi åt bara en liten macka. Vi har inte ätit ordentligt lunch. eller lite bara så här på ett Mm. sen ost eller